jag fixat själv. Mild och god, tålamod, nummer 4 i vår jord. Bra på bak, disk och städ, där går alla syskon bet. Men det finns sånt vi ej förstår, dessa ljud hon sjunger ut. Vi har sökt svar i flera år. Vad säger Nena? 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 Det är av vikt att förstå sin äkta hälft när man är 2. Så läs en bok, kära ni, i kommunikationsteori. För det finns sånt man ej förstår av det ljud hon sjunger ut. Vi har sökt svar i flera år. Nu är det Karlsson-pinnen får Vad säger Nena? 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 Men nu är det dags för dig att lämna våran famn, att byta efternamn, att segla ut från hamn. Så glöm nu inte bort att du är världens bästa tjej. Att dina syskon älskar dig. Hur kär är du i Karl? 1 till 10, 10. 1 till 100, 100.